Idag har i princip alla en superdator i fickan. Redan under 00-talet kunde man köra Small Basic i sin Palm Pilot och idag har man till exempel Microsoft Excel i telefonen. Därför är det lite märkligt att jordens form är en fråga på sociala medier. Är jorden platt eller bor vi på en planet? Vi borde veta. När man betraktar objekt från nära håll är positionen man tittar från väldigt viktig. Ett litet objekt kan skymma ett stort, men genom att flytta sig en aning kan detta åtgärdas. Och ju längre bort man flyttar sig, desto mer parallella blir ljusstrålarna som träffar näthinnan. Det får som konsekvens att varifrån man tittar spelar mindre och mindre roll, men åt vilket håll man tittar spelar större och större roll. När du tittar på stjärnhimlen och vrider huvudet bara några grader så har du flyttat blicken hundratals miljoner kilometer. Om du har fri sikt nära dig borde du kunna se New Yorks skyskrapor, även om det finns träd framför dem. Såvida vi inte bor på en planet förstås, då kan du inte ens se landet på andra sidan havet. Både det vi kan räkna ut och det vi kan observera talar för att jorden är en planet, ett klot.